Sven Bertel Taube vill sjunga duett med Lisa Nilsson. När första tonen kommer lämnas ingen oberörd. När Sven Bertel Taube och Lisa Nilsson valde att ta ton till Så länge skutan kan gå i morås med mera år 2013 visade de båda vilken enorm talang de besitter. Ett ögonblick som känns lite extra speciellt när man ser tillbaks på det idag. Den 11 november 2022 spred sig sorgen över Sverige när det bekräftades att en av våra mest fantastiska musiker lämnat oss. Let's Dance special, hur har det fått ryktet som skilsmässoprogrammet? Vilka otrohetsskandaler stämmer egentligen, och vilka svartsjukedraman har varit värst? I senaste avsnittet av Nöjesbubblan pratar vi om skandalerna i Let's Dance. Säga att hon är en av våra mest etablerade sångerskor och hennes vackra röst gör utan tvekan världen till en lite finare plats. När dessa två begåvade musiker tog ton tillsammans i morås med mera kan nog alla helt enkelt föreställa sig hur fint det var. Sven Bertel Taube och Lisa Nilsson Så länge skutan kan gå. Nu börjar våren äntligen ta grepp om vårt avlånga land och längtan efter solsken, väldoftande blommor och ljusa kvällar är stor. Då passar väl ingenting bättre än att drömma sig tillbaks till den här sommarkvällen 2013 när två otroligt talangfulla artister sjöng en så vacker melodi.